på er. Gumman så att säga. Vem var jag där? I love that girl, yeah. Hörrni, vi har kommit till en rolig punkt i livet hos mig. Jag ska i denna video testa olika frisyrer med mitt så kallade hår. Om det nu får kallas det, eller om det får kallas tantfripp. Alltså jag är inte jättemissnöjd med mitt hår just nu. Alltså jag, och så här, också folk tror att jag ångrar mitt snaggeri. Aldrig har jag ångrat det. Men är det värt de här, ja, den här timmen av liksom serotonin och dopamin och endorfiner som kommer när man rakar sig? Ja, det är faktiskt värt det. Alltså det är värt ett års av väntan för att växa ut igen. För att det är så cool upplevelse. Så att jag vill inte liksom skrämma någon att jag är vad jobbigt det är att ha så här liksom utvecklingsperiod. Det är för att jobbigt, men det är värt den där timmen. Så här har jag ju gått runt stor del av tiden i början. Alltså stor del för att det faktiskt är kallt. Jag snaggade mig i januari, man bara perfekt. Men också för att, jag vet inte, man känner sig inte så himla sexig och feminin när man inte har något hår. Jag vet inte varför, men det är bara så. Så fort man börjar få lite hår så känner man sig, kanske lite frisyr på mig. Varför står jag och kollar här hela tiden? Det är för att jag har en spegel här och jag ska styla mitt hår. Och okej, skitsamma. Bara så här. Det ska bli kul, jag ska styla mitt hår i olika styles. Och jag har köpt gel. Gel. Gelé. 49 spänn. Billigt, erkänn. Ja, alltså jag har aldrig jobbat med det här riktigt. Men jag har sett på TikTok och det är det här man använder liksom. Då kände jag att jag tar det. Och sen så ska vi också prova lite annat där. Så att, här. Nu ska ni få se mitt hår hur det ser ut. Ja, tjeja. Så, det har vuxit från och med januari till det här. Januari, februari, mars, april. Ja. 4 månader har det vuxit den här längden. Vad kan det vara? Alltså så här, ska vi typ mäta med linjal? 13 januari snaggade jag mig. Ska vi se, då har jag en liten linjal här. Ska vi mäta? Typ dit? Ja, 4 centimeter. Och det har ju gått 4 månader. Det här är verkligen bevis på att det växer 1 centimeter i månaden. Så när jag, om ett år, då har det gått 12 månader. Då har jag 12 centimeter. Då är den här längden att jobba med. Och det är ju ändå liksom hår. Så här ser det ut nu. Det är lite fett. För att jag har inte duschat på typ en vecka. Och därför tänker jag att då ska vi passa på att styla till lite. Number one. Jag har börjat använda sjal. Det är perfekt nu för att känna sig lite mer feminin. Och det är också bra för att få håret att torka så som man vill. Så brukar jag sätta den så här. Så det här har jag ändå gjort nu i någon vecka typ. Och det här är det som jag typ känner mig mest bekväm med. Alltså så här, för att inte ha mössa hela tiden. Och växla till någonting lite mer feminin. Man ser lite ut som en hemmafru. Men vad fan, det är det jag är liksom. Ser ut så här. Och så kan man få en liten färgklick också. Det är trevligt. Alltså det är, så det är inte bara en svart mössa. Och så här ser det ut där bak. Look nummer 1. Den här betygsätter jag ändå till en 5 av 5. För att det här kommer jag nog, alltså det här går jag runt med ganska ofta. För att jag tycker att det är, jag vet inte. Det blir en feminin klack på det hela. Klack. Man kan ju göra den här också såklart. Alltså man kan ju ha lite sådär. Alltså, ah, jo, i och för sig ganska. Alltså det här skulle jag kunna gå runt med en dag. Man ser ju väldigt ut som den här feministtjejen, ni vet. Som bara, we can do it. Eller ni vet den där. Erkänn. Sen kan man ju såklart också köra påskkärringstuket om man vill. Men det är väl kanske inte prio 1 sådär en vanlig måndag liksom. Men nu känner jag att nu... Då ska jag ta antibiotika. Men nu känner jag att nu åker kammen fram. Och kanske lite vatten. Mina två bästisar. Vattensprutan och kammen. Tänk att man kanske ska bara... Bara för att det ska lägga sig lite mer. Okej, jag tänker vi så här. Vi provar kamma håret rakt fram bara. Med vatten bara, se vad som händer. Ja, det är, alltså det här är ju verkligen... Det här har man ju skrattat åt i en evighet med syrran på FaceTime. Hur man ser ut när man gör så här. Oh my god, alltså verkligen. Justin Bieber, baby, baby. Yes, queen. Eller? Visst? Alltså typ ändå lite, alltså så här. Det ser ut som någon som har tatuerat in en feministsymbol. Erkänn. Den här korta luggen liksom. Ja, här var en jättehärlig rolig style. 5 av 5, eller? Vad känner vi? Alltså jag vet inte vem man ska liksom... Folk, vissa kommer ju bara, absolut, det är vackert! Och vissa kommer ju bara, och jag vet inte vilken sida jag står på. Man vill gärna veta, är det en tönt som säger att det är vackert, eller är det en cool? Skriv gärna om du tycker att det här är vackert och så är det en tönt. För då kommer jag känna, okej, det är en tönt, jag lyssnar inte på dig. Men om du är cool kan jag gärna säga, ja, det är cool. Det här bak, alltså det är fett svårt att göra någonting åt det här bak. Det är bara ratt. Det här skulle jag säga är en 1 av 5. Vet du, jag tycker det ser ut som? Jag säger det. Jag vill dock prova scarf när mitt hår är framkammat som en lugg. För det här är ju fint, visst. För då ser det typ ut som att jag har långt hår nästan. Det här är ju lite gulligt. Oh my god, jag känner mig så feminin. Alltså jag har känt mig maskulin i 4 månaders tid.
vad bra. Alltså det är verkligen så. Jag har typ börjat på med mer feminina kläder. Okej, nu bara första flanell, men för att jag är hemma. Men jag har typ börjat på med mer feminina kläder för att jag bara, jag kan inte se så jävla maskulin. Alltså jag har ju en väldigt grabbig stil skulle jag väl själv vilja säga. Inte för att jag bara, jag är så här butch. Utan mer för att jag bara, det är skönt. Otroligt sköna kläder. Tror ni det är skönt med tight litet linne? Nej, det här är skönt. Så jag har försökt väga upp det nu med att vara lite mer feminin. Men den här får jag i alla fall en 5 av 5 också. Här bak vet jag inte. Det här, jo, vänta, stoppar in den så. 5 av 5 också. Okej, vi ska börja leka med gel. Det här blir kladdigt. Kolla på den här. Jag ska bara ta på handen eller? Okej. Ni måste ju få se hur det går till. Alltså, jag vet inte ens varför står jag inte i badrummet. Typ att det är dåligt ljus i badrummet. Så jag bara står här ute i mitt... Alltså det ser otroligt flott ut. Hela skafferiet är öppet och allting. Herregud. Och där står det så här steriliserad jord. För att jag liksom håller på med planter. Jag är plantman. Nej, det är inte. Jag tror att jag är det, men jag är inte det. Oh my god, imposter syndrom på mig. Alltså sluta. Wow. Och bara kammar in. Vad tror ni? Oh my god, vad ska jag ens göra med det här? Jag antar att jag ska bara lägga i det här i håret nu. Jag använder händerna, vad fan. Jag tänker att jag ska göra såna där fina virvlar, ni vet. Eller förstår ni vad jag menar? Ibland är det också här, är det CEO? Jag vet inte. Säg till om det är CEO att göra såna där fina. Alltså verkligen, oh my god. Alltså gelé, jag trodde inte att det var den här konsistensen. Det är verkligen gelé. Alltså det är verkligen Waterloo. Nej, inte Waterloo, det är grease. Vad gillar jag det här? Att det är bakom öronen? Vad gillar vi att det är bakom öronen? Nu ska vi se. Men gud, det var ju en helt annan så här. Att det är bakom öronen. Så här, jag har aldrig kunnat ha det bakom öronen. Jag har aldrig ens kunnat testa för att det fastnar inte. Det här är så kul! I love it! Gud, man kan ju verkligen styla det när man har gelé i. Jag dör! Hur får jag ur det här dock? Nej, men nu ser jag som Clark Kent. Vem är det? Nej, nu ser jag som... Head. Hur gör man en såna där fina vågor? Nej, men vad vackert! Jag dör! Kolla bara en våg där. Så jag var inte snyggt på mig. Det jag tänker mig är typ den här looken. Jag vill försöka få fram de här fina the good waves. Men det går typ inte. Okej, okay, vi börjar med mittbena då. Bara så här. Nu klammar jag igenom här. Får bli som det blir. Rakt av mittbena och bakåtkammat så här. Jag tycker att det ser för jävligt ut om jag ska vara helt ärlig. Prova att kamma fram det då. Så gör vi liksom en redig lugg. Det blir ju absolut gelé i pannan. Det blir ju finnar deluxe. Oh my god. Men det ser ju också ut som att jag har jättefett hår. Jag kan inte gå ut med så här mycket gelé. Jag förstår inte gelé, hörni. Det svåra är att man vill inte... Men herre min gud. Man vill inte att det ska se blött ut. Man vill i så fall att det ska se torrt ut liksom. Fast det är också så här, ja, om jag stylar det, vet du hur fina örhängen är. Jag ser absolut mer feministisk ut. Men vad menar? Jag ser absolut mer feminin ut. Nu dränker vi håret i gelé, känner jag. Nu gör vi en sidobena. En sidbena så. Den börjar växa fram. Alltså så här, grease lightning. Jag dör. Alltså man verkligen bara, det är grease, yeah. Alltså, vet ni vad det är? Det är typ att jag har på mig en flanellskjorta som gör att det här inte ser bra ut. Jag måste typ ha på mig, alltså någonting jättefeminint. För att jag vet inte varför, men det blir så feminint när man gör det här. Vem blev jag nu, hörni? Vem blev jag nu? Får man ens se ut så här på YouTube? När man ser ut som en speciell person som har mördat typ alla. Typ, style, mördare. Alltså lägg ner nu! Hello! Hello! Jag kommer ihåg när jag var liten, då höll jag på så här och leka med gelé. Men då hade jag liksom långt hår. Oh my god. Fan. Ja! Whatever works for you, honey. Whatever works for you. Hard. Rock. Halleluja. Jag förstår inte gelé för att det är liksom ett helvete att gå runt med på huvudet. Det är som att ha, liksom, alltså fatta att ha i en tjock produkt i huvudet. Alltså ändå det här är typ en stil. Sådär. Amazing. Helt otroligt. You look fantastic. Alltså, det är ändå lite ballt. Fattar om jag skulle äga det här. Jag har på mig en rockig tröja. Yeah. Den här stilen får 2 av 5. Yes, thank you for trying, but no, you're not succeed. Så jävla nice att man kan ha gelé. Och håret bara, okej, okay, jag lägger mig där, absolut, du bestämmer. Alltså annars brukar jag alltid vara håret som bestämmer över mig. Men nu känner jag att nu är det så här, ja, nu är jag dominant här. Och ner med dig. Jag dör. Jag dör!
Jag ser ut som en liten pojke som är ny i skolan och har fått en ny frisyr. Du vet, pojkar som så här klipper sig och så bara, jag blir typ cam. Och så är de väldigt coola när de, och så går de på dagis, jag dör. Men det ska jag absolut göra på min lilla pojke. Vill du ha typ cam? Eller min lilla flicka? Bara, yeah. Vad händer om jag bara kammar upp allt hår och bara låter det stå rakt upp? Nej, vi måste prova backslick på allting såklart. Oh my god, varför har jag inte tänkt på det tidigare? Då har vi backslick. Fan, sexigt alltså. Visst, det var inte så dåligt. Och så tänker jag mig att jag tar en tandborste och ska liksom prova att göra de här med babyhåren. Så kan man fram dem lite så att de syns. Här har vi mina babyhår. Så det här är en konst i sig. Hur fuck gör man det här? Där! Absolut en lycka. Det här är en konst i sig, hörni. Vad fint det blev. Alltså det här var en look. Jag dör så vackert. Det här hade typ varit fint om man fick bort mitt nackhår. Kan absolut ha på en maskerad. Men inte i verkligheten. Ratata. Alltså nu kände jag så att nu måste jag typ gå och duscha. För jag kan inte ha så här. Ja visst, okej. Okay, ska jag gå, liksom, gå runt en dag då? Ja, hej. Jag har stylat mig. Alltså folk kommer ju bara, vad har du gjort med mitt hår? Kommentera gärna vilken style ni tyckte var snyggast. Förmodligen så blir det ju en sjal. Alltså det är den jag känner mig mest hemma i. Det här med att täcka håret känns som en bra idé. Mm. Ni får gärna trycka på tummen upp om ni tyckte att det var underhållande, så kanske jag också ska göra en del två någon gång när jag får lite längre hår. Kan vara kul. Och ni måste också typ, ni borde också typ skicka in frisyret till mig för att jag ska prova. För att nu var det bara så att jag bara freestylade. Men ja. Tack för att ni har kollat. Puss och kram. Och glöm inte att prenumerera. Hejdå.